Kristoffer Johansson, som är vice vd för fastighetsbolaget Fastpartner, har precis gått av scenen här på Stockholm Corporate Finance fastighetsdagar och han sitter bredvid mig här nu. Välkommen! Tackar! tackar. Berätta, hur kändes det att presentera? Det var kul. Alltid trevligt att vara här. Man är alltid lite på tåna inför Arvids insiktsfulla frågor. Mm. kom också frågor från publiken den här gången. Hur kände du själv att du manövrerade dem? Ja, det är intressanta frågor. Vi är inne i ett intressant läge nu när det är mycket som händer i den finansiella marknaden och mm. räntor som stiger. Verkligen. verkligen. Innan vi går in på just räntor och eh, gräver oss djupare i just ert bolag. Berätta. Eh, vad var de viktigaste bu budskapen du kände att du själv kunde lyfta fram idag? Att eh, Fastpartner sedan länge haft en väldigt eh, defensiv strategi eh, där vi har en låg belåningsgrad. Eh, och en bra och nära kontakt med våra hyresgäster. Och det känns väldigt bra nu när det är lite oroligt. Jaså, alltså, hur kommer det sig? Ja, men vi har en låg belåningsgrad på 41,8 procent och en blandad portfölj med hyresgäster i Sveriges mm. sex storstadsområden. Och eh, Det tycker vi känns bra inför framtiden. Mm, roligt. Ni har ju själva varit ganska vokala när det kommer till just marknadsläget. Och, eh, ni, eh, ni tar ett steg tillbaka när det kommer till de större förvärven framöver framgår det i ett nyhetsflöde. Eh, berätta mer hur ni resonerar just där. Nej, men vi har haft som strategi sen två år tillbaka att eh, vara lite försiktiga med förvärv och konsolidera oss. Mm. Och, eh, nu i ett läge med stigande räntor så visar det sig att det var ju helt rätt beslut. Och, eh, vi är i ett bra läge att kunna hantera den ränteuppgången som kommer och eh, är väl positionerade inför framtiden för att kunna ta tillvara på de möjligheterna som kan uppstå framåt. Som du sa själv så har ni en ganska låg belåningsgrad. Men jag tänker, för de lånen som ni faktiskt har, hur ser er räntekostnad ut där? Och hur ser alternativen ut för att eventuellt binda räntorna? Ja, vi har en defensiv eh, låneportfölj på 16,5 miljarder där hälften är allokerat till bank och andra hälften in i kapitalmarknaden. Mm. Och och I bra tider så erbjuder kapitalmarknaden billiga pengar. I mer oroliga tider, som nu, så blir pengarna dyrare. där, Men då känns det tryggt att fortfarande ha ett ben kvar i bankvärlden och kunna finansiera sig där. Vi tar ju som sagt ett steg tillbaka nu lite grann och konsoliderar de fastigheterna och förvärv som ni har gjort. Vad är strategin här i, i och med förvaltningen? Ja, men det är fortsatt, vi förvalta våra fastigheter med egen personal, egna tekniker och egna förvaltare och det gör att vi kan ha en väldigt nära dialog med våra hyresgäster och i en mer orolig och kanske lite sämre konjunktur så tror jag det är en nyckel till att kunna behålla hyresintäkterna. Mm. Och hur ser det ut med era byggprojekt, tar ni också ett steg tillbaka där? Byggprojekten? De påverkas av de ökade byggkostnaderna, mm. men för oss så brukar ju de byggprojekten vi har på egen mark innebära en väldigt god lönsamhet och vi väljer ju också vid vilken tidpunkt vi vill genomföra det. Liksom andra bolag som har presenterat här idag så har ju hållbarhet varit lite grann på er agenda och den nämndes ju i presentationen och blev också ett tema i frågeställningen. Ni har som mål att 80 av era fastigheter ska vara miljöcertifierade och just nu så står 40 av era fastigheter som certifierade och detta är då mätt på fastighetsvärdet. Berätta mer om den här processen om just miljöcertifieringen. Hur går den till? Mm. Så Vi har ju som mål att miljöcertifiera 10 procent av beståndet per år, upp till 80 procent. Den här processen är att välja ut fastigheter för certifiering. Det sker ju decentraliserat, bottom-up. Förvaltningsorganisationen plockar fram de fastigheter som ligger närmast i hand att genomgå en certifiering och därifrån tar vi det. Det innebär att varje år kanske vi inte når exakt 10 procent, men tanken är att vi över tid ska leverera ungefär 10 procent certifierade mm. fastigheter för att komma upp till 80 procent. Och den nuvarande takten, kommer ni hinna med i målet? Ja, som jag ser det nu så ser vi ut att kunna lyckas med det. Roligt Kristoffer Johansson, det var alla mina frågor. Men bra kört idag och jag önskar både dig och Fastpartner fortsatt lycka till. Mm, tack så mycket.